Hallå där och välkomna till ett nytt avsnitt av NOTV med mig, Jonas Klar, eller Mean Machine som de flesta av er förmodligen känner mig som. Framför mig har jag en produkt som delar upp människor i två delar, kanske tre om man säger så. Vi har de som säger router, som kanske är det mest utspridda uttalet, ett brittiskt uttal. Sen har vi de som säger som mig, säger router, amerikanskt uttal. Och sen har vi folk som säger router. De kanske ska läsa PC för bilsport eller vad den tidningarna nu heter. Hur som helst så har vi en router från D-Link. Den heter DIR 685 och den är ganska avancerad. Vi har bland annat en färgskärm med 16 miljoner färger. Den har möjlighet att ackommodera en 2,5-tums SATA hårddisk för lagring. Den har BitTorrent-klienter, den har allt man kan tänka sig och lite till. Men vi ska ta reda på här snart om det är någonting att ha för dig som sitter där hemma. Fronten på D-Link DIR 685 ser ut så här och det är en mindre orgie i plast faktiskt. Vi har hela fronten av plast som är aluminium, borstad aluminium imitation ska vi säga. Och vi har en sån här blank, högblank rand här. Som även huserar 3,2-tums skärmen då, som sitter här. 16 miljoner färger och är en ganska hyfsad skärm för övrigt. Kommer till det lite senare. Vi har förutom det en strömindikator här nere. Och menyknappar till höger. Förutom en D-Link logo i lite krom här upp till förstås. Baksidan är lite mer intressant. Vi har först ett klistermärke som har lite prylar på sig som info om hur du ska konfigurera routern. Vi har strömkontakt, 12 volt, 2 ampere, max förstås. Vi har en resetknapp. Vi har två stycken USB-portar för skrivare och externa hårddiskar eller vad du kan tänkas ansluta till den. Förutom det finns även fyra stycken LAN-portar och en WAN-port. Det mest intressanta med DIR 685 då är inte någonting av det här vi precis tagit upp egentligen, även fast skärmen är ganska kul. Det är att man har plats för en 2,5-tums SATA-disk som är upp till 9,5 mm hög. Som vi har innanför luckan här till höger, som vi kan se här. Det här är det mesta vi kommer se av den här disken, för jag upptäckte en ganska rejäl miss. Jag försökte ta ut det här lite tidigare. Att det här, du har den här eject-knappen här förstås. Så du trycker in den. Det känns lite vanskligt att trycka ganska hårt till att börja med, tycker jag. Sedan har vi... Kommer disken ut en... Ja, vad kan det vara? En centimeter. Sedan kan du försöka greppa den här med dina klor bäst du vill. För jag lyckas åtminstone inte med bara fingerkraft få ut den. Utan du kommer behöva någon form av verktyg. Det är mindre miss måste jag nog påstå. Förutom det har vi på gaven här även en knapp vi inte har nämnt. Och det är en unmount-knapp. Det är om du har disken i drift och vill ta ut den. Vilket du nu inte kommer kunna lyckas med ändå. För den sitter fast där inne. Om du har en lite tjockare disk som jag har. Så får du trycka på unmount-knappen, då spinner disken ner, strömmen stängs av till den och du kan säkert ta ut den även fast routern är i drift. När du köper teknikprylar får du förstås alltid med en bunt tillbehör som är mer eller mindre användbara. D-Link har väl valt att köra på snålspåret kanske vi ska säga i det här fallet. Även om det är en ganska dyr router, närmare 2000 kronor ligger det på i många butiker. Det vi har förutom själva routern då, som är värt att nämna, framför mig ligger faktiskt allting som medföljer i lådan, förutom själva lådan. Det vi har är en strömadapter med en lång kabel. Så en 2 ampere adapter, 12 volt. Och i ena änden har vi en miniplugg förstås då. På själva sladden då har vi istället en sån här lamp-style-brytare som har sin lampa i alla fall. Fungerar alldeles utmärkt och sparar lite plats för en strömknapp på baksidan av routern. Det var det mest upphetsande D-Link kunde hitta på i det här sammanhanget. Förutom det, även en strömsladd. Cirkus en meter lång, tror jag. Vi har en LAN-kabel, en blå sådan. Inte ens platt eller sån här rolig som exempelvis Linksys kör med ibland. Och en sån här liten broschyr med... totalt ointressanta prylar som en sån här start here skiva om du är för miserabel för att konfigurera någonting själv. Innehåller även Adobe Reader och någon utility softwares för exempelvis BitTorrent-klienten som är inbyggd där. Som du även kan konfa via vanliga konfigurationsinterfacet. Vi har en Declaration of Conformity som ingen kommer läsa. Vi har garanti- och säkerhetsinformation så du inte eldar upp ditt hus.
Men det är å andra sidan inget GTX 480 så det borde inte vara någon jättefara. Vi har D-Link GPL Code Statement. Roligt, det blir kvällslektyr. Och en Quick Installation Guide på massa olika språk, inklusive ungerska. Så det finns prylar, fast inte så här jättemycket. Ingenting roligt, som exempelvis en putsduk som kanske kunde varit värd att efterlysa med tanke på att plasten är höglansig och den gärna drar åt sin fingeravtryck likt NMAX tankborden vi kollade på lite grann för någon vecka sedan här. Men vi ska nog kika lite på hur DIR 685 faktiskt gör sig när man kopplar in strömmen och kollar vad man kan göra med den lilla skärmen som är inbyggd. Så här ser det alltså ut när man slår igång D-Link DIR 685. Det är klart lite annorlunda eftersom man har ju ändå en skärm inbyggd som kan visa vad som händer. Förutom det så känner man att det, hör man att det bullrar lite grann från hårddisken inuti förstås, som spinner upp. Och den röda lilla ledden upp till är kanske inte riktigt inbyggd i routern. Vi ska säga att den kommer från vår kamera när vi spelar in. Så pass högglansig är den att den reflekterar en liten LED. Kommer man in i menyerna. Det första valet man hamnar på är Frame Channel, som är ett program, utan det är ett interface du kan ladda på webben då för visning av exempelvis RSS-feeds och bilder från Picasa och Flickr och till och med Facebook kan man integrera det här med, och det kan du själv välja vad du vill visa på skärmen då. Vi har ingen internetuppkoppling här just nu, men du kan exempelvis få fram Nordic Hardwares nyheter som en RSS-feed inklusive bilder och text, vilket är en ganska trevlig touch om man vill sitta och kolla på sin router de här dagarna, vilket man gärna gör. Skärmen som är 3,2 tum stor gör ju att man gärna använder den. Menyerna ser alltså ut så här i övrigt. Vi har statistikmätare, den visar alltså datatrafik. Ja, just nu är det förstås ingen datatrafik, men de här mätarna går från grönt till rött och från vänster till höger. Lite som varmmätare, och så finns det även en digital mätare där som visar exakt vad du ligger på. Det ni märker annars är att det är inte det snabbaste interfacet, även fast det är senaste firmwaren här inbyggd. Utan det är faktiskt ganska slött i menyerna, måste jag säga. Det stör mig lite grann. Jag har testat några olika firmware-versioner. Det finns ingen som riktigt är perfekt ändå. Det finns ingen som gör menyerna snabbare. De är ganska trögdrivna. Hårdvaruversion och firmware-version kan du få fram här direkt. Det finns några stycken olika versioner av firmware 1.00 i alla fall. Vi har internetstatus, LAN-status. Alla ser ungefär likadana ut. Och du kan även kolla i realtid vad din hårddisk rymmer. Just nu har jag fyllt upp 32 gig av min 160 gig disk. Jag stoppar det här. Och Western Digital vill att du kör med EXT3, för det är det deras firmware fungerar med. Kan även mäta temperatur med hjälp av Smart, vilket är en ganska jobbig grej, måste vi säga, för så fort disken går upp i 50 grader irrar den här lilla fläkten. Det sitter en 40 minuters fläkt, om den är så stor inbyggd i routern, som är fruktansvärt högljudd och surrar som en dåre och hörs på bra långt avstånd också. Och det gör faktiskt routern även om inte disken går, utan det räcker om du kör någonting krävande, exempelvis en bunt torrents eller någonting med den inbyggda klienten, eller bara skicka mycket trafik fram och tillbaka. Då kommer den här fläkten surra igång och förstöra din dag. Utöver inställningarna kan du förstås kolla på lite foton. Synd vore väl annars med en sån här trevlig skärm på en router. Du kan klicka här, så tar det förstås en liten stund först innan den hittar tillgängliga enheter. Just nu har vi bara hårddisken inkopplad. Så det är den du kan välja. Trycker på mittknappen igen. Tar du på hårddisken. Det tänder upp allting du har liggandes på hårddisken i olika mappar. Jag har lagt bilder i en mapp som heter Bilder. Mycket fantasifullt av mig. Då kommer den leta upp allting som ligger i den mappen. Ganska stora bilder, men det går rätt hyfsat ändå, för det är faktiskt en hyfsat snabb 5400 varvare. Det är inte snabb som en jättesnabb förstås, men den duger till att få upp lite 2 megabyte stora bilder ganska fort. Då får du upp ett litet bildspel som ser ut som så här, och då har vi lite bilder på
ett Radeon HD 6970 och 6950 då förstås. Som vi recenserade en tid tillbaka då, som jag var här som exempelbilder för att visa ungefär vad vi har för bildkvalitet. Vi här på NH brukar ju kika lite grann på mediaservers och DIR 685 faller väl kanske i våra ögon mer under den benämningen än just en router, även fast den fungerar som både och. För mediafunktionen finns det gott om vi har en UPnP-server som gör att du kan koppla den till PS3 eller Xbox eller till och med Windows Media Player och spela upp media direkt den vägen. Det finns en torrent-klient som gör att du kan ladda ner torrents och ladda upp dem utan att ha datorn igång utan direkt i routern. Det finns en iTunes-server som kanske inte fungerar så bra i den civiliserade delen av världen vi bor i, men det finns möjlighet i alla fall, och finns även en FTP-server du kan sätta upp. Så gott om funktioner för mediedelning och sådant finns förstås. Det som däremot förtar intrycket lite grann är att routern är fruktansvärt högljudd när du kör med hårddisken i. Eller ja, så fort du belastar routern egentligen, även fast hårddisken är i vindläge. Den är mycket högljudd och är jobbig att vara i närheten av direkt, ska vi säga. Övriga roliga grejer är förstås skärmen. Även om menyerna är väldigt slöa så finns Frame Channel till exempel. Du kan prenumerera på RSS-feeds. Du kan prenumerera på bilder från Facebook, Picasa, Flickr. Allt du kan tänka dig egentligen. Allting finns tillgängligt på framechannel.com. Du behöver bara lägga ett konto där och så uppge en aktivationskod så får du allting direkt i routern direkt. Förutom det är möjligheter att kolla lite statistik. Roliga grejer du kan göra med skärmen helt enkelt som du inte kan göra med andra routers. Så den är klart unik, men den är alldeles för högljudd och lite för slö för att du ska vilja använda menyerna varje dag och kolla runt saker, utan det blir mest så att man bara sätter på frame channel och låter den stå och snurra, eller dina bilder du har på hårddisken och låter dem gå. Så dessvärre lite väl styr prislapp, närmare 2000 spänn för den här routern. Men ett kul koncept. Jag önskar bara att allting hade fungerat lite bättre. Speciellt menyerna och att den hade varit tyst. Den hade fått vara större, bara den hade varit tyst. Så med det sagt vill vi nog tacka för oss för den här veckan. Vi har nog lite GTX 560 Ti-kort kommer upp här snart. Vi har fått kort från MSI, vi har kort från Asus. Vi väntar på kort från Gigabyte, KFA 2 och Zotac fortfarande. KFA 2 kan jag säga på en gång kommer bli lite intressant. Jag har en lite mindre drag inför vita PCB-er, men det kommer bli roligt och vi ber att få återkomma här i framtiden.